Nu ska vi titta på ett klassiskt problem. Jimmy klipper familjens gräsmatta på 30 minuter. Sara klipper den på 20 minuter. Hur lång tid tar det om de gör det tillsammans? Då börjar jag med att skriva upp Jimmys namn. Jag får veta att det tar 30 minuter för Jimmy att klippa hela gräsmattan. Det innebär i så fall att han klipper en trettiondel av hela gräsmattan på en minut. På motsvarande sätt innebär det att om Sara klipper hela på 20 minuter så klipper hon i så fall en tjugondel av hela gräsmattan på en minut. Tillsammans på en minut. Så har de i så fall klippt dels den delen som Jimmy klippte, alltså en trettiondel av hela gräsmattan, plus den delen som Sara har hunnit klippa, som då är en tjugondel av hela gräsmattan. Nu förlänger jag så att bråken får en gemensam nämnare. När bråken nu har en gemensam nämnare, det vill säga 60, båda nämnarna, så kan jag lägga ihop tällarna till 5. Det här innebär nu att tillsammans så har de på en minut hunnit klippa 5 sextiondelar av hela gräsmattan. Nu tar jag med mig det här och gör en liten tabell. Där andel nu betyder andelen av hela gräsmattan som de har hunnit klippa på en viss tid. Och här har jag tagit reda på att de har hunnit klippa 5 sextiondelar av hela gräsmattan på en minut. Och det jag vill veta nu, det är hur lång tid tar det då att klippa hela gräsmattan, det vill säga 60 sextiondelar av gräsmattan. Det kallar jag x minuter. Men istället för att skriva 60 och 16 sextiondelar så vet jag ju att det här är lika med 1. Så jag skriver 1 istället. Där 1 nu betyder hela gräsmattan. Nu vill jag skala upp från 5 sextiondelar av hela gräsmattan till hela gräsmattan. Alltså jag vill gå från 5 sextiondelar till 1. Genom att multiplicera med ett tal. Och 5 sextiondelar multiplicerat med det inverterade bråket, alltså 60 femtedelar, är lika med 1. Det kan vi kontrollera genom att utföra den beräkningen. Fem gånger 60 är 300. Och 60 gånger 5 är också 300. Och 300 delat med 300 är ju 1. Alltså, 5 sextiondelar gånger 60 femtedelar är lika med 1. Och nu ska jag multiplicera tiden här borta med exakt samma faktor. Det vill säga 1 gånger 60 femtedelar kommer ge oss den tiden det tar att klippa hela gräsmattan. Så x är alltså en minut multiplicerat med 60 femtedelar. Och det är ju förstås fortfarande 60 femtedelar som är lika med 12. Där 12 alltså är x, och x var tiden i minuter det tog att klippa hela gräsmattan.
Så det jag gör, det är nummer ett, att jag tar reda på hur stor del av gräs, stor andel av gräsmattan Jimmy har hunnit klippa på en minut. Och hur stor andel Sara hinner klippa på en minut. Sen räknar jag ut hur stor andel de klipper tillsammans på en minut. Sen som steg nummer tre så gör jag en tabell där andelen de hinner klippa på en minut är markerad. Och sen tar jag reda på hur lång tid det tar att klippa hela gräsmattan. Genom att multiplicera andelen här med det inverterade bråket. Och samma sak med tiden. En minut gånger 60-50 andelar. Ger mig då tiden det tar när de gör det tillsammans. Om du vill prova den här metoden så kan du lösa det här problemet. Vi har en pool som har två kranar. Den ena kranen kan fylla poolen på 40 timmar. Den andra fyller poolen på 60 timmar. Hur lång tid tar det om båda kranarna fyller poolen samtidigt? Och svaret är att det tar 24 timmar. Så nu kan du pröva och se om du kan använda metoden för att lösa det problemet.